Hej, välkommen till EFN. Igår hotade Spotifys grundare att flytta bolaget från Sverige om inte villkoren för nystartade företag förbättras. Och med mig för en diskussion så är Jessica Stark, hej, vd och grundare för startup-nätverket SAP46. Hej. Tack. Välkommen. Du, Spotify de kritiserar i grunden tre saker. Det är bristen på bostäder, det är bristen på programmerare och sen så är det de beskattningarna av personaloptioner. Ja. Vad tycker du är viktigast av det här? Alla tre är viktiga. Om jag skulle välja en så skulle jag säga bristen på bostäder. Men alla tre handlar ju om att kunna attrahera rätt talanger. Och att det ska finnas rätt talanger då, ja. Precis. Mm. Du, jag tänker, talar de inte lite i egen sak? Spotify är ändå ett stort, det är en unicorn. De har en värdering över $1 miljard. Är det lika viktigt för de små bolagen som för de stora? Jag skulle säga att det är jätteviktigt både för de små och de stora bolagen. Såklart Spotify talar i egen sak, men jag är jätteglad att de också ryter ifrån. Men som den här beskattningen av personaloptioner, det kom en utredning, en snabbutredning dessutom. Där pratar man om bolag som är yngre än 7 år och har mindre än 50 anställda. Spotify tycker man kan kasta utredningen i soptunnan. Mm. Men är inte det här bra för som mindre bolag? Då? Jag tycker att det ska omfatta även de stora bolagen. Så att jag tycker också att man kan kasta utredningen i soptunnan och börja om. Vad jag tycker är mest förvånande det är hur lite pengar som man är villig att satsa från regeringens håll på något som är så viktigt och som handlar om Sveriges framtida välfärd. Du var ju en av initiativtagarna till Startup-manifestet som kom i somras. Då tog ni upp de här tre sakerna, bland annat, som väldigt viktiga saker. Vilken respons har ni fått från politikerna sedan dess? Jag tycker vi har fått positiv respons. Det är väldigt många politiker som har kommit och pratat med oss på SAP46. Jag tycker det har fått bra spridning. Vi har startat en dialog som inte fanns tidigare. Men det är ju tydligt att det är väldigt lite som fortfarande sker. Och därför måste den här debatten ytterligare intensifieras. Och nu hotar man från Spotifys sida att flytta ut. Mm. Hur allvarligt är det? Är det tomt hot? Kan det bli verklighet? Det är inte omöjligt att det kan bli verklighet. Och det vore ju förödande för Sverige, tycker jag. Det handlar ju om Sverigebilden. Spotify är otroligt viktiga där. Och även tror jag att det kommer påverka den nya generationen av startups. Att man kanske gör då som Spotify. Så det du konkret tror kommer hända är att börja Spotify, då kommer fler följa efter? Ja, det tror jag. Du, men det är ju ändå så att vi har ju en väldigt stor andel unicorns som är uppvuxna i Stockholm. Det är inte bara Spotify, det är Klarna, men sen även Skype och Mojang är ju bolag och King som har börjat här som nu har blivit uppköpta av andra. Och det är ju egentligen bara Spotify och Klarna som är kvar. Mm. Är det därför det är så viktigt? Men vi har ju ändå sett de andra bli uppköpta och vi har överlevt ändå. Ja, och det är därför vi måste ha ett stort flöde av nya startups som kommer fram. Det kommer alltid bli så att en del bolag blir uppköpta. Det är naturligt. Men Sverige är också beroende av att vi har kvar svenska bolag som är flaggskepp. Och därför är det så viktigt och därför vi lanserade startup-manifestet att politikerna börjar ses som möjliggörare och verkligen tar på allvar att bolag väljer att stanna kvar i Sverige. Om man då jämför med de gamla bolagen i Sverige så finns ju inte det strukturkapitalet om man jämför med industriella bolag. Utan det är bara att ta sig pick och pack och stänga sin dator och flytta någon annanstans. Och det sker ju redan idag. Så att den här situationen har vi haft ett tag i Sverige. Men den kan bli värre om ingenting börjar ske på allvar. Den kan bli ännu värre än den redan är. Absolut. Du, annars, hur ser tillgången just nu på kapital ut för bolagen vid sidan av den här diskussionen som naturligtvis också hänger ihop? Det har ju varit 2015 var ett fantastiskt bra år. Det attraherades ju dubbelt så mycket kapital som året innan. Hur 2016 slutar, det får vi se. Vad jag ser är att det är många nya fonder som startas. Jag ser också ett otroligt stort intresse från internationella investerare och vara aktiva i Stockholm. Sedan årsskiftet har vi på SAP46 antagit 4 nya internationella investerare som medlemmar. Så jag skulle säga att intresset är väldigt stort just nu. Kan det också hänga ihop? För att även om du säger att intresset är stort så har ju värderingarna för framförallt amerikanska bolag i den här startup-sektorn kommit ner från toppnivåer. Yep.
Gör det att man letar på andra ställen nu då, eller var är vi i värderingskedjan? Ja, men det tror jag. Och vi ser väl också en något lägre värdering även här i Sverige. Men inte alls på samma nivåer som det ändrats i USA. Okay. Du, vad skulle du vilja se då från politikerna nu? Den här liksom... För en ny utredning, kastar man den här i papperskorgen så tar det ju många år till innan det kommer en ny utredning. Ja, nej, men det är väldigt beklagligt. Jag skulle säga att politiker på allvar börjar se sig som möjliggörare och sätter målet att bli världens mest startupvänliga land. Det finns så otroligt mycket potential i Sverige och vi har så otroligt bra rykte. Så sluta sätta käppar i hjulet och börja se er som möjliggörare. Då kommer Spotify stanna kvar. Ja, då kommer de stanna kvar. Det var skönt att höra. Tack för att du kom hit, Jessica. Tack så mycket. Tack.